Det här ser inget bra ut. Jag måste nu snabbt hämta adrenalin. Mitt första... Här på Umeå sjukhus visar tidigare narkossköterskan Hans Hedberg hur ett stresstest kan gå till. I teamkomponenter så brukar man prata om kommunikation. Och det är ju centralt inom hälso- och sjukvården. Ledarskap, alltså lednings- och beslutsfattning. Situationsmedvetenhet. Inför öppnandet av BB Sofia i mars förra året fick Hans företag i uppdrag av landstinget i Stockholm att göra den här förstudien där organisationen på BB Sofia skulle testas i situationer där flera patienter samtidigt drabbas av livshotande komplikationer. Det erbjudandet fick vi 3 veckor före verksamhetsstart. Vi hade då anställt över 200 personer, medarbetare, som kom hit. Där vi hade lagt upp ett oerhört detaljerat och ambitiöst program för dem att jobba i teamövningar och omväxlande med andra delar så att säga i för att få ihop vårt team här. Att då plötsligt ta in en ny del i det här, det bedömde vi som snarast patientsäkerhetsfrämmande.